Nu står jag här med Markus Krunegård som ska spela på Hultsfred ikväll. Och det är ju inte din första gång här direkt. Hur många gånger har du spelat här sammanlagt? Wow, jag tror det kan vara 50 gånger. För du har ju liksom gjort det historiskt på något vis här, har jag förstått. Att du har spelat 3 år i rad med 3 olika bandkonstellationer. Vilka var det? Ja, det är en sån bronsbyst på gång här på Hultsfreds torg faktiskt. Först var det med Hets 2006 och sen Laxo 2007 och sen Solo 2008. Tänkte du någon gång där 2009 att du ville bilda ett nytt band bara för att liksom sätta det 4:e året? Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Utan det var ju redan historiskt, kände jag att det var mission completed. Men det blir liksom torftigt när du kommer tillbaka hit nu och kör samma grej, liksom solo igen? Nej, verkligen inte. Det är ju nya Hultsfredsfestivalen och nya Markus. Det känns fräscht. Vad är det bästa med Hultsfredsfestivalen? Wow, ja, men det är lite mäktigt när man har varit här några gånger. Det känns ju lite som att, inte komma hem kanske, men som att sommaren börjar eller något. Så det är bra. Det är bra, men jag tänker så här, du måste ha upplevt ganska många liksom galna festnätter och sånt här när du har gjort alla de här Hultsfredsfestivalerna. Kan inte du berätta liksom om det sjukaste turnéminnet, det sjukaste liksom festivalminnet? Det är alltid så svårt när man får en fråga, men ett av de starkaste minnena var det här första gången när jag var 16 tror jag eller något sånt här. Och liksom tvinga mina föräldrar skjutsa hit mig fast jag hade 39 graders feber och så spela Pulp och Blur och... Ja, men och du vet, vi hade på våra liksom brandgula t-shirtar och kände oss fria och gaffad tejpade våra glasögon och kissade på folks tält. Och, ja, men du vet, försökte bete sig som man trodde att man gjorde på festival. Försökte vara galna, typ. Men har det varit betydligt lugnare sen du började spela på festivalen när du liksom är på den här sidan? Jag har inte varit lika mycket brandgula, kycklinggula t-shirtar och gaffad tejp och kissa på tält. Men det blir ju kul. Nu med. Ska du försöka se någonting här ikväll förutom liksom att du själv står på scen? Ja, Sverige-England. I fotbollen? Ja, precis. Vem vinner? 3-1 till Sverige. Ja, men vi lämnar det där. Vi får se vad som händer.